Frida Strannefölj är jag uppfattningen att bilden av att det som beskrivs av USA här i Sverige bygger mer på önsketänkande än på långsiktiga analyser över vad som sker och vad det kan komma att betyda för framtiden. Att nyanserna ofta försvinner. Resultatet av det senaste mellanårsvalet är inget undantag. Å ena sidan är det korrekt att den politiska kartan runt om i USA nu delvis förändras genom resultatet den 6 november, liksom att demokraternas valframgångar i olika djupröda delar av USA skapar. Det finns många intressanta saker som hänt i olika delstater väl värda att diskutera. Att republikanerna förlorade sin majoritet i representerathuset är förstås inte heller bra för presidentens möjligheter att driva fram nya reformförslag de närmaste 2 åren. I Trumps fall kan det också komma att innebära en rad utredningar om hans förehavanden som han säkert helst skulle slippa och som kan skapa betydande problem. Presidenten kan också med rätta beskrivas som. Å andra sidan, som jag beskrev, kan Trump sannolikt dra fördel av en alltför hårdför linje från demokraterna och inte minst av den ineffektivitet som kommer att skapas av det låsta läget i kongressen som han kommer att skylla på dem. Men än viktigare är att se vad en förlust av representerathuset för den sittande presidenten betytt historiskt. Utfallet i senatsvalen vittnar om att Trump fortfarande har en stor förmåga att entusiasmera republikanska väljare. Det är nämligen mer regel än undantag att den sittande presidentens parti förlorar huset i ett mellanårsval och Trumps siffror är dessutom inte dramatiskt dåliga i jämförelse. I valet i år förlorade republikanerna 37 platser eller drygt 15% i representerathuset. Exakt resultat är inte klart i skrivande stund. 1994 var motsvarande förlust för Bill Clinton och demokraterna 54 platser, alltså 20,9%. 2010 förlorade Obama, demokraterna, med rekordsiffrorna 63 platser eller 24,6%. Trump och hans parti stärkte samtidigt sin ställning i senaten och denna kammare är i flera avseenden en mycket tung del av USA:s kongress. Det innebär att republikanerna därmed kan låsa förslag som kommer från huset och rösta ner ett eventuellt riksrättsåtal, men även att presidenten kan fortsätta nominera republikanska domare och personer till andra viktiga positioner utan motstånd. Utfallet i senatsvalen vi just lämnat bakom oss vittnar också om att Trump fortfarande har en stor förmåga att entusiasmera republikanska väljare och få dem till vallokalerna. En viktig anledning till att republikanerna stärkte sin ställning i senaten var definitivt Trumps kampanjturné veckorna före valet där han drog stora folkmassor. Att han fokuserade sina ansträngningar på senatsvalen var säkert också noga uttänkt. Det är också på sin plats att påminna om Trumps popularitet. Han är fortfarande den republikanske president som haft högst stöd bland republikanska väljare under efterkrigstiden. Han har tystat motståndet inom partiet eftersom både kongressledamöter och senatorer lyssnar till sina väljare och väljarna är överförtjusta i Trumps politiska framfart. Något jag kan intyga från min rundresa i Mellanvästern i höst där jag träffade människor från alla samhällskategorier som inte hade nog med superlativ om presidenten. Det är också på sin plats att påminna om Trumps popularitet. Den kristna högern har fått konservativa domare på alla nivåer. De ekonomiskt konservativa har fått skattesänkningar. Libertarianer har åtminstone fått en muntlig försäkran om att Trump inte vill att USA ska stå för världens försvarskostnader eller driva nationsbyggande med amerikanska pengar. Det tillhör hans egen kärna av nationalister och besvikna arga arbetare fått sina köttben i form av en tuff retorik och attityd till såväl immigranter som frihandelsavtal som tidigare inneburit att jobb flyttat från USA till låglönemarknader. Vi kan vara så säkra på att Trumps kampanj inför 2020 skicket kommer att beröra en viktig ådra i samtliga av dessa grupper. Ett presidentval är dessutom något helt annat än ett mellanårsval. Republikaner som jobbar i kongressen har förvånats av hur saker som Trump gör faktiskt visar sig fungera. Jag hör också ofta att med en ny politisk kartbild kommer fler republikaner att på olika sätt utmana Trump och inte längre finna sig i allt han gör. Och det kan säkert ligga något i det. Det kommer att avgöras också av vad olika utredningar verkligen kan visa.
men när jag intervjuat republikaner som jobbar i den amerikanska kongressen så vittnar samtidigt flera om att man visserligen inte uppskattar det ständiga kaos som råder i Vita huset och inte heller presidentens oförskämdheter i sociala medier eller i möten med omvärlden, men att man förvånats av hur saker som Trump gör faktiskt visar sig fungera och kanske inte är så dumma ändå. USA behöver nya handelsavtal och andra länder behöver ta ett större ansvar för sina försvarsförmågor, menar de. När Trump nu sätter hårt mot hårt händer det saker som ingen ens vågat försöka tidigare, än mindre lyckats med. Till och med tullarna som många republikaner först tyckte bröt mot deras grundläggande idéer om frihandel ifrågasätts allt mindre då effekterna inte blivit så dåliga som man befarat. Trump kan dessutom dra tillbaka dem så fort de visar sig bli kontraproduktiva. Något stort revolutionerande motstånd inom partiet är därför svårt att se just nu. Med detta sagt är det inte någon enkel resa för Trump att bli omvald 2020. Om han faktiskt vill vara kvar och inte får för sig att lämna när han står på topp så gäller det nog att han inte driver på för långt åt något håll. Att USA och världen får dras med honom många år till är därför inte alls osannolikt, om än obegripligt för många som räds vad det kan innebära.